Jo, det gjør jeg en sjei der. Yes, jeg er hjemme hos mine foreldre. Skal drikke kaffe. Yes. Jeg er i kjøket just nu, som ni ser. Skal drikke kaffe från världens bästa bror som jag fick av min syster. Yes. Så här ser den ut. Jajamän. Så ja. Då är det dags att hälla in lite kaffe. Lite kaffe. Chindururu. Chindururu. Sia. Yes. Ska försöka öppna här. Jajamän. Socker. Jajamän, socker. Yes, lämna tillbaks den här. Socker, lämna tillbaks socker, jajamän. Jag var på jobbet idag. Vi firade lite julen och fick present en jacka från jobbet. Så yes, var hemma ett tag, duschade och åkte hem till mina föräldrar. Så nu ska jag vara hemma hos mina föräldrar över helgen. Och ja, chilla, kanske gå och hoppa och sånt. Jajamän, så här är kaffet. Här är kaffet. Världens bästa bror. Yes. Det är så ska det vara. Det är så det ska vara. Det är så det ska vara. Mjölk. Mellan mjölk ICA. Jajamän. ICA. Jajamän. Follow me. Go, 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 go. Go, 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 go. Let's check it out. Die, motherfucker! I'm gonna kill you, motherfucker! Yes, man! That's how we do it! Yes, då ska jag avsluta här och ja, har inte gymmat på kanske en vecka för jag var sjuk. Så förmodligen så ska jag gå och gymma nästa vecka, måndag. Och just nu händer inte så mycket, kollar på tv. Så här, det här är rysk musik, rysk kanal. Yes, då ska jag avsluta här och jag hoppas att ni mår bra, så ses vi någon annan dag. Må bäst.